Det finns ju också sån här nya som heter Clean Drink. Finns det? Mm. Åh, jisses. Mm. Men alltså, de är ju säkert cleanare på någonting. Alltså, någonting är ju säkert tillsatt bortplockat. Det vet du, det är klorin. Det är ju liksom plåt med kolsyra med någonting. Det är inte bara vanligt vatten. Jag tror att det är klorin. Ajax. Clean drinking. Grumme tvättsåpa. Clean drinking, drick en flaska klorin. Blänkande vitt på insidan. Alldeles polerat i hela magen. Nej, men fy. Man kan dricka en sån här blandning av klorin och sån här body scrub. Och så ska man skaka lite. Och så man lite sån där. Man skit clean. Kullerbyttor. Nej, eller om man gör en grön drink med lite alger, spirulina, klorin och body scrub. Där har vi det. Clean drinking. Glöm inte heller clean drinking. Glöm heller inte sån här kokosfett så att det liksom bara. Nej, men det här ska väl inte glida ut. Nej, vi ska bara kvar skrubba. Först har vi skrubben. Och sen när man har skrubbat färdigt sin kropp med sin clean drinking, då dricker man lite kokosolja. Det här handlar om att leva med och nära ortorexi. Först blev det en bok och nu blir det en podd. Det blir en podd för dig som är nyfiken och vill förstå mer. Och för dig som kämpar och söker igenkänning. Och framförallt för att lyfta och avdramatisera psykisk ohälsa i vardagen. En podd för alla, oavsett om man är sjuk, frisk eller mitt emellan. Du lyssnar på Ortorexipodden med mig, Lisa Gissey och Fanny Rinnan. Det här är anledningen till att vi inte är kostexpert. Fast, eller du är ju kostexpert. Ja. Eller hur? Ja, absolut. Står det på ditt diplom? Det står kostrådgivare. Ja. Mm. Var går man från rådgivare till expert? Det var inte genom den här rekommendationen. Inom klorinet. Det var innan klorin så kom man till expertstatusen. Vad mycket stolar det här. Jättemycket stolar. Hur många stolar behöver man på två personer? Det är sån här, ja, vi har ju grejer och på alla stolar. Och jag sitter också på den hårda stolen när det finns sköna fåtöljer. Ja. Och så sitter vi alltid också så här på snedden och hänger över något. Kan vi någon gång rika upp det ordentligt? Äsch, sack och säck. Så ligga på rygg. Det är upptryckt där. Sträck ut handen och säg hej. Vad är det? Men enda gången jag legat i sack och säckgrupp var ju på någon sån där förlossnings... Eller inte förlossning. Alltså en sån där föräldrakurs heter det. Ja. Inför man skulle få barn. Så skulle alla ligga på så här sack och säckar. Med folk man inte kände. Och så var det en sån där mindfulness-grej man skulle lyssna på. Och så sa de så här, sträck ut handen och säg hej till barnet, till livmodern. Och då bröt jag ihop och höll på att kissa på mig. Och skrattade så himla mycket. Och så låg alla andra där och var jätteallvariga. Ja. Du, så här efter julhelgen, hur är läget? Jo, det är bra. Du lever. Yeah, I'm alive. Ja, det är skönt. Ja, men jag har fått lite mer avslappnad inställning i åren. Alltså. Det är ett pågående projekt. Julen? Hur man ställer sig till såna här liksom, högtider och speciella datum och hur man än väljer att leva som är liksom kodade med någon sorts förväntningar. Det tar ju lite tid att liksom hitta sitt sätt. Så att man både tycker att det känns roligt och att alla blir nöjda. Nyår har varit en sån högtid som jag tyckte har varit hemsk förut. För det känns som att man behöver ha en sån himla fantastisk plan. Mm. Alltså när jag var yngre, då var det så att om man inte hade en nyårsfest så var man liksom lite loser. Det var ganska viktigt. Nu känner jag att nyår är ju min bästa. Mm. För nu känns det som att jag har liksom slängt alla de här kraven på att jag ska göra någonting. Mitt bästa skulle vara typ så att ligga hemma i sängen med mina barn och dricka Trocadero. Trocadero i hela sängen. Trocadero i hela sängen. Och sen somna så här 5 i 12. Ja. Ja. Du känner inget behov av så här paljettklänning? Nej, eller? Nej. Oh, helst inte. Helst pyjamas. Ja. Paljettpyjamas. En pyjamas med paljetter. Alltså jag kommer ihåg när vi tävlingsdansade i, eller inte tävlingsdansade, men uppvisningsdansade i såna här små toppar som hade paljetter. Ja. Och man fick liksom rivsår på armarna. Aj. Du vet, en liten topp så här. Ja. För man viftar med armarna väldigt mycket med paljetter, då rivs de. Alltså jag har ju
använt väldigt lite palettkläder i mina dagar, måste jag säga. Eller en liten palettopp sådär, så du får riva armarna mot. Ja, härligt. Det blir som en sorts peeling. En slags rivjärn. Jag kan ta det där paletter på insidan. Det blir som någon sån här... Clean. Vad är det på clean integrin? Ja, sådär som munkarna har när de liksom går och slår. Tagelskjorta heter det. Renar sig på insidan. Nya tidens tagelskjorta, det är en nyårsklänning med paletterna på insidan. Och så kan man vända på dem, du vet, så här, som de här nya palettröjorna. Man drar handen åt ena eller andra hållet så blir det olika figurer. Ja, fast sånt är i och för sig härligt. Ja. Ja, men det är lite mjukare paletter också faktiskt. Vilket på dem. Hoppas de är ganska härliga. Att de inte rivs. Mm. Du, så här i starten ska vi dra igång störlistan. Innan vi har glömt att bort att vi ska ha en. Ja. Du är fritt fram och börja. Mitt stör är att jag stör mig lite på alla människor som tänker att de kan göra andras jobb bättre än vad den här människan som jobbar med saken själv kan. Mm-hmm. Typ man går till frisören och så tänker jag, frisörer har utbildning för att se så här, hur man kan klippa ett visst hår för att det ska liksom bli på ett bra sätt. Mm. Och ändå är man liksom inne och pillar och sen, nej, men om du tar bort lite mindre där och så klipper du lite mer, du vet, så här. Mm. Och så försöker man nästan göra frisörens jobb. Mm. Ja, men liksom på alla möjliga platser så här. När det finns människor som faktiskt har en utbildning som är ganska lång på någonting. Mm. Och så ändå tänker man att jag kan nog göra det här lite bättre än personen som faktiskt kan grejen. Tänker jag att jag skulle nog vilja att man, eller jag skulle tycka att det var ganska kul om man typ tog en så här testvecka. Och så testar man att låta folk göra sina jobb som de har utbildats till. Typ gå till biblioteket och säga så här, hej, jag skulle vilja ha en rekommendation av dig av en bok. Eller av en bok. Jag tänker, bibliotekarien har säkert läst sjukt mycket böcker. Mm. Och kan säkert på ett mycket bättre sätt tipsa mig om en bra bok. Än vad jag själv kan om jag ska springa runt där och leta efter en spännande bok. Eller som jag brukar göra, gå till frisören och säga, gör vad du vill, du kan ditt jobb, jag kan inte ditt jobb. Fast så är nog jag ganska också, att jag faktiskt... 99% av fallen litar fullkomligt på folk som vet vad de håller på med. Ja. Sen tror jag att i vissa situationer ska man ju också kunna känna sig på magkänslan. Ja. Eller ofta är väl det så att jag tror att vi inte förstår varandra. Ja, det är nog som är det så. Många har ju gått med någon liten pudelfrippa liksom från frisören för att de inte riktigt hade samma bild av vad som skulle göras. Men är inte det också då har man tänkt så här, jag skulle passa väldigt bra den här frisyren. Och så visar det att du har inte det håret, du har inte den ansiktsformen, du har inte den färgen. Ja, du vet. Ja, det var en snygg bild du hade med dig. Precis, det var en bild på en snygg person du hade med. Istället för att säga, hej frisör, gör någonting som blir bra. Passar. Ja, men jag är nog lite mer också så att jag lämnar över. Men jag tror att det beror på också hur rädd är man för att någonting ska bli fel. Mm. Om jag skulle komma hem med en bok jag inte gillar på biblioteket skulle det inte göra mig så mycket. Nej. Och inte heller om det beror på hur tokigt håret blir. Alltså. Mm. Men oftast så blir det ju bättre när det blir på ett sätt som förutsättningarna. Jag tänker typ man går till en klädbutik och säger så här, hej, kan du ta fram någonting som jag inte skulle tagit fram? Mm. Det blir ju nästan alltid 100% bättre. Ja, plus det här, det fina i att så här erkänna folks kunskap. Ja, jag blir jätteglad om någon frågar mig om något som jag faktiskt kan svara på. och att jag tror att någon liksom värdesätter mitt svar. Det är ju väldigt viktigt för hur man mår, tror jag, och trivs. Med kanske sitt jobb, om det här nu handlar om jobb. Ja. Mm. Det tycker vi är mer. Kolla vad folk har för kompetenser och så säger vi så här, du som faktiskt kan det här väldigt bra, kan du ge mig tips? Mm. Istället för att jag ska försöka låtsas hitta på saker. Och framförallt ifrågasätta. Ja, alla andras kompetenser. Skulle du bättre på att ställa frågor och be om hjälp? Ja, och använda så många års utbildning som faktiskt finns i det här landet. Ja, men det är som vi pratade om det här någon gång, att om man är på gymmet, det är inte alltid man vill ha tips om man inte har frågat. Mm. Men det kan vara en superbra idé att fråga någon som faktiskt vet och kan. Mm. För att folk som regel tycker att det är jättetrevligt att få hjälpa till. Ja. Inte alltid så här googla rätt på kunskap, man tänker att jag skulle kunna hitta en bättre kunskap. Nej. Utan faktiskt fråga någon som kan saker. Ja, åter till det här att jag vill ha pensionärscoach i mitt liv. För att jag tror att erfarenhet av livet ger bäst. Ja. Det är bäst svar, liksom. Svåra frågor. Ja, det måste vi påminna oss om. Mm. Alltså, mitt knyter ju an lite till det jag har stört mig på. För att jag ska börja med att säga vad det är. Jag har stört mig lite på att man nästan från så här oktober, november får en så här tidig julklapp av lite julstress och samtidigt press inför det nya året. Mm. Samtidigt. Mm. I en härlig liten kompott. Ja, gärna från augusti någonstans. Ja, att det liksom, och nu känns det som att det blivit ännu
mindre så här filtrerat. Det blir bara så här att okej, toppa nyårsformen samtidigt som julgodisbilagorna. Mm. Och det är sånt väldigt fokus på mat, vilket är väldigt härligt. Jag tycker att alla ska få njuta av god mat oavsett dag på året. Men det blir liksom något väldigt så här pressigt över det. Och jag tänker att det är många som kommer som börjar tänka så här, 1000 miljoner strategier flera månader innan hur de ska lägga upp. Och vänta, jag ska minsann göra massa raw food julgodis. Det är det som är grejen. Och sen så ska jag börja med någon sån här specialbehandling. Ska jag få julklapp så jag kan börja med nästa år. Så ger jag bort det här loppet också till någon. Mm. Och sen ska jag köpa halva priset, ett gymmedlemskap redan nu till januari. Så jag kan unna med julmaten. Och jag blir helt slut. Mm. Det här handlar om några få dagar som vi liksom lägger in så mycket i. Så vi ska, det är jättefint med livsstilsförändringar man mår bra av, absolut. Men det funkar i mars också. Mm. Alltså, jag blir trött i förväg. Ja. Jag stod i gymduschen idag och tjuvlyssnade på två stycken som stod och pratade. Mm. Och de var just inne på det här spåret. De hade en jättespännande diskussion om att de nu skulle gå ner massa kilon inför julen för att de då skulle kunna äta julmat. Och det gick ut på något vis, de hade någon teori om att de skulle äta väldigt mycket grapefrukt innan jul. Mm-hmm. För att sen kunna unna sig någon slags julgodis. Det var en sån komplicerad, jag stod där och tänkte att nu kan det inte bli värre. Och sen eskalerade diskussionen till någon slags jättemärklig hype kring de här få dagarna som julen ändå handlar om. Ja, och det blir ju oavsett om man firar i sociala sammanhang med många andra, jul eller nyår och andra högtider vad man väljer att fira, eller om man faktiskt inte gör det. Mm. För att så är det ju också. I den här jättehetsen så ingår det någon sorts bild av att alla firar med många andra. Det finns pengar till jättemycket mat och välja vad man ska ha för lyx och unna sig, och så är det inte liksom för alla. Så det blir en väldigt konstig sak, och sen så i efterhand så säger folk, jo fast det handlar ju bara om att vara tillsammans. Mm. Ja, absolut. Men kan vi tagga ner? Vi behöver väl inte lägga någon sorts hälsohets ovanpå konsumtionshetsen? Alltså, nu. Köp så mycket mat som möjligt. Gud vad bitter jag lät idag. Om maten. Ja. Nej, men köp en massa mat ingen tycker om för att det ska vara en viss dag. Mm. Eller ha jätteångest för att du inte vill äta den här maten som man måste äta för att det är en viss söndag på året. Nej, jag tycker, nej. Nog nu. Nog. Men jag läste ett bra inlägg om det här. Ett blogginlägg som var skrivet av Kristina Andersson. Mm. Som är näringsfysiolog, författare och föreläsare. Och då blev jag lite peppig. Så att därför bestämde oss för att fråga henne. Så att det är henne vi kommer prata med senare i programmet. Exakt. Ja, för Kristina Andersson, som vi kommer prata med sen, hon har ju skrivit en hel del böcker. Mm. Bland annat en som heter Clean Eating. Ja. Och det här har ju vi pratat om några gånger fram och tillbaka. Det är ett väldigt spännande begrepp. Det är ett ämne vi återkommer till väldigt gärna. Ja, och jag kommer ihåg när du skulle släppa din bok och så jobbade vi med hemsidan och skulle göra någon sorts så här informationsförteckning och med länkar. Och så läste jag mycket liksom forskning från USA och så, just kring ortorexi-begreppet utifrån att det inte är en diagnos i Sverige. Och att i USA liksom, där begreppet har myntats, så har det ju handlat om en fixering vid ren mat. Mm. Mycket. En liksom överdriven tanke om mats, alltså på mikronivå, vad som är farligt och rent och så för kroppen. Medans, som vi pratar om, att det handlar mer om en överhälsosam inställning liksom till kosten, kroppen, träningen. Det behöver inte vara det rena. Men då tänker jag så här, hur har jag liksom tänkt kring den här renheten? Mm-hmm. Det är ju lite luddigt. Jag har nog haft väldigt tydliga tankar så här i stunden. Ja. Som i efterhand är så konstiga. Det känns lite mambo jumbo när man tänker tillbaka. Ja, men så att det kanske börjar med något. Alltså det är också ett väldigt lätt sätt, tänker jag, att kamouflera. Mm. Ett fixerat beteende vid mat. Att liksom prata om att äta rent, att undvika skräp, undvika tillsatser. Det är oftast det första man börjar ta bort. Mm. Man tar bort allt det där liksom extra. Men sen ofta tar man bort gluten och så tar man bort kolhydrater. Ja, men det kommer ju sen. Kommer ju till där ibland. Ja, och sen det som du har kvar blev en väldigt begränsad mängd saker du får äta. Väldigt mycket regler. Mm. Och det är ju skillnad på att välja bra saker och att vara rädd. Mm.
för väldigt mycket annat. Mm. Det gör ju ganska stor skillnad i hjärnan. Mm. Hur tänker du? Eller hur har du tänkt? Alltså, jag har väl bara haft clean eating. Eller jag har aldrig betecknat det som clean eating. Men... Nej, men tänk bara så här rent. Alltså det här att skära nej, men alltså, bort. Jag har nog aldrig faktiskt brytt mig. Om jag ska vara ärlig så har jag aldrig brytt mig om liksom tillsatser. Eller vad om saker innehåller typ klorin. Nej, sötningsmedel och klorin. Och klorin. Ja. Nej, men alltså, det har jag faktiskt inte brytt mig om. Jag har ju bara varit ute efter optimera form. Mm. Liksom så. Mm. Och det tycker jag att man ser att lyser igenom lite i de här clean eating hashtagsen. Mm. Att det faktiskt inte, tittar man på produkterna så är det ju inte, det är inte som att någon har gått ut i landet och dragit upp en morot. Det är inte riktigt den typen det av finns ju, men, det finns ju, men det överskuggas ju av proteinshakes och kolsyrade drycker och så vidare. Precis, ja, och det är ju lite, jag menar, clean eating, ja, rent ätande, vad kan det vara? Men jag tänker mig att, alltså, om man tänker ett rent ätande, att det här, vad som är cleant, det har man ju liksom mycket som ett ord som används. Det är något som är snyggt, det är något som är stilrent, det är något som är fint på ytan. Mm. Det är en annan sorts renhet. Alltså om det då handlar om att äta för att ser ren ut, är du med? Mm. Lite så här polerad, lite inoljad, väldeffad, fräsch. Mm. Välskrubbad. Ja, men lite så. Mm. Mm. Det är lite... Det ingår som i någon helt personlig stil nästan. Ja. Att maten ska se clean ut, hemmet ska se clean ut och man själv ska gärna se clean ut. Ja, och jag tänker att det är väl kanske lite en motsats till att vara avslappnad. Mm. Alltså det är inte det att man kan få ha hur rent hemma man vill. Och man får vara hur snygg och man vill. Det är inte det. Men om det blir liksom att upprätthålla någon fasad. Mm. Och att liksom att ja, men jag kör clean eating. Att det blir en del av någon så här perfektionist livsstil. Mm. Då känns det ju inte kanske som att det är lätt att hålla det hälsosamt. Nej. Nu behöver ju inte det vara att man äter för lite eller någonting. Men att det blir väldigt mycket fokus på vad äter jag, vad säger jag, vad visar jag upp för att vara rätt. Mm. Så det är lite svåra gränsdragningar. Medan man också kan tolka det såklart som att ät vanlig potatis istället för pommes frites. Kanske oftast. Ja. Och pommes frites ibland, typ. Mm. Ja, Vi känner att vi vet ju inte så mycket om clean eating liksom i dess grundbemärkelse. Liksom, vad det är, vad finns det för tankar bakom? Vad finns det för liksom, effekter för kroppen om man praktiserar ett så kallat rent ätande? Och bäst att svara på det är ju Kristina. Yep. Som både har skrivit böcker i ämnet, som var, tror jag, en av de första i Sverige att liksom, lansera det här. Ganska stort och som är både mycket ute liksom och träffar människor på föreläsningar och utbildar så hon borde ha en ganska bra koll på vart vindarna blåser och fråga om clean eating faktiskt. Ja, så det gör vi. Mm. Vi ringer Kristina. Yes. Hej Kristina. Hej. Hej. Kan du berätta lite för oss och lyssnarna om dig själv och vad du jobbar med? Absolut. Jag är näringsfysiolog, vilket innebär att jag har en magisterexamen i näringslära. Vilket ja, innebär att det där med kroppen på molekylnivå och kost på molekylnivå är liksom min specialitet. Vad händer när vi sätter ihop dem? Så det är min grund och sen jobbar jag med det på många olika sätt. Jag skriver böcker, jag är ute och föreläser, jag hjälper privatpersoner, företag. Ja. Och sen är jag sådär som det fint heter kostexpert i många olika sammanhang. I media och tv och sånt. Jag tycker att den titeln är lite speciell, måste jag säga. Men, är det bra, ja, det är den bra speciell eller är det... klurigt? Nej, alltså det beror ju lite på i vilket sammanhang skulle jag säga. Mm. Det blir lite konstigt ibland för att det finns ingen sållning på vem som är kostexpert. Precis. Så. Men jag tycker att det är fantastiskt att få lov att komma ut och prata för att det här är ju ett område som berör alla. Mm. Och det jag gillar med mitt sätt att jobba med det är ju att
det finns liksom, jag får uppleva alla, om man ska säga, ytterligheter. Det finns inte någon som kan säga att det där med mat är ingenting för mig. Man kan vara olika intresserad av det, men vi måste äta. Mm. Och maten kommer att påverka oss, mer eller mindre. Ja, så det tycker jag är häftigt. Det blir helhetsarbete liksom. Många olika delar. Ja, men exakt. Ja. Exakt. Och det kan handla om barn och det kan handla om vuxna och det kan handla om att optimera en idrottsprestation eller en mental prestation. Men det kan också handla om, jag har jobbat med Biggest Loser till exempel. Mm. Och då liksom, så att det finns så många olika perspektiv på det. Mm. Och det jag tror att egentligen är det jag går mest igång på, att det finns inte, det är liksom inte en lösning, utan man får utifrån all sin kunskap så får man göra lite så här, lägga pussel utifrån, men vilket perspektiv tittar jag nu utifrån? Mm. Liksom. Men vad skulle du säga är ditt viktigaste mål med ditt arbete? I början så skulle jag säga att det handlar om att få ut kunskapen och förståelsen och verkligen den här fascinationen som jag själv känner kring att vi faktiskt kan påverka våra egna kroppar, hur vi ska funka till väldigt stor del med hur vi lever. Så det är liksom egentligen min grund, det är det jag har gått igång på i många år. Sen nu, när det har blivit någon galen hälso... jag vet inte vad jag ska kalla det. Liksom, det har bara totalt exploderat. Ja. Då känner jag ju att mitt kall mer och mer har gått över till nyansering. Mm. Att det är det som har blivit det viktiga. För att berätta för folk idag att det spelar roll vad man stoppar i sig. Det är liksom, man ska nästan ha levt under en sten om man ska ha missat den poängen. Och då känner jag att nej, fast vad som saknas här nu och det jag vill visa då, det är ju nyanseringen i det här som poppas upp och det pratas om. Ja, och i den här explosionen så har ju det här begreppet clean eating liksom gjort en explosion också. Vad skulle du säga att clean eating är för någonting? Alltså för mig är det jättetydligt. Jag har ju skrivit böcker om det här. Och när det blir vinklat fel så känner jag mig lite så här, nej, fast vänta, det var ju inte så för meningen. För mig handlade det om rena råvaror. Jag hade idén om min första bok på det ämnet ganska länge och inget bokförlag nappade. Sen helt plötsligt så kom de fram till att det här, jo, men det kan vi göra. Och jag fastnade ju för begreppet för att när jag ser det så liksom tyckte jag att det var ju precis det är precis det vi ska liksom fatta, att det är de rena råvarorna vi ska utgå ifrån. Och för mig är clean eating rena råvaror. Det är där det finns näringen. Sen har ju Eat Clean och Clean Eating och sånt blivit något helt, ja, jag vet inte vad. Det har blivit detox och utrensningar och gift hit och dit och sånt där som jag absolut inte står bakom och absolut inte vill driva. Liksom. Så för mig handlar det om att välja rena råvaror, för det är där näringen finns. Vi består ju av kolhydrater, fett, protein, vitaminer och mineraler, antioxidanter. Och det gör ju det som växer ute i naturen också. Och lever i naturen. Så det är liksom, det blir som självklart perfekt match att vi ska äta det som innehåller den näringen vi behöver. Punkt. Liksom. Ja. Men vad, ja. Jag tänker, för tittar man på sociala medier så blir man ju ganska förvirrad. För dels handlar det lite om det här rena råvaror. Men sen blir det också ibland att det blir mycket sådana här som vi kallar fitnessprodukter. Alltså som är ganska konstgjorda, men som ändå är någon slags clean eating. Och det kan vara liksom det här med att kolhydrater försvinner och det blir bara protein och ja, lite allt möjligt. Hur kommer det här sig? Ja, det skulle jag också vilja veta, jag tänkte säga. Nej, men för att, egentligen handlar det väl om samma sak som alltid. Att när något begrepp blir liksom stort och det blir, om vi då ska prata moderna liksom, begrepp så här, att det blir viralt. Så vill ju alla åka på den vågen. Och alla börjar liksom hashtagga allt möjligt med eat clean och clean eating. Där jag verkligen står och funderar på att, men alltså, ett vatten med tillsatta vitaminer, det är inte clean eating. Hur får man ihop den bilden?
det är ju inte rena råvaror. Eller någonting som är liksom, vi har tagit ut liksom, ja, men till exempel protein som är tokhypat nu. Och då har vi ju i många fall tagit proteinet ur en råvara. Så har vi bara tagit ut proteinet och sen har liksom, ja, koncentrerat det i ett pulver eller i någonting. Då har vi ju lämnat den rena råvaran. Min poäng är ju mycket att vi ska ju äta dem i det sammanhang det finns i. För då kommer det paketerat med vitaminer, mineraler, antioxidanter och fiber. Det kommer liksom in, naturen har ju fixat en perfekt liksom cocktail som vi behöver. Ska vi liksom inte in där och fixa och trixa och tro att vi ska optimera. Så att, för att svara på frågan så tycker jag att det är ju så långt ifrån clean eating. Men när det blir de där speciella produkterna och fitnessvärlden på det viset. Men kan det vara så att folk blir förvirrade, tänker jag, när det är så väldigt olika liksom, tolkningar av det här begreppet? Absolut. Ja, och egentligen finns det ju ingen definition på det. Nej. Alltså om vi ska vara helt krassa, du kan ju inte slå upp och ta reda på vad är clean eating. Utan det är ju bara, vi är en massa människor som har liksom sett ett begrepp som känns, åh, det där tycker jag symboliserar det jag står för och börjat använda. Sen har då tyvärr väldigt många använt det med olika innebörd. Ja, och tänker man att å ena sidan rent ätande bra råvaror som gör gott i kroppen och å andra sidan ett ätande som, tänker jag, ska leda till ett cleant utseende, alltså ett deffat utseende oftast. Men vad händer liksom i kroppen om man äter så som du förespråkar med rena råvaror? Vad händer i kroppen då? Alltså det som händer är ju att vi skapar förutsättningar för att kroppen ska funka som det är tänkt att den ska göra. Mm. Vi tillför ju de byggstenarna vår kropp består av och behöver. Som jag ser det så är det ju inget annorlunda egentligen än om vi tittar på det som vi i alla tider, åtminstone i modernare tider, har vetat att människan ska äta. Lite tillspetsat och helt ärligt. Självklart använder man ju ett begrepp som man tror ska vara säljande när man då till exempel skriver en bok. För det gäller ju att nå ut med det. Mm. Tallriksmodellen kommer aldrig någonsin sälja varken lösnummer eller böcker eller någonting. Men det är ju ändå det som är det helt basic som vi ska göra. Så vad vi får göra då som är i det här gränslandet mellan att sitta med riktig kunskap och kunna läsa forskningen och sånt och med andra foten i det där kommersiella, så måste man ju ändå ta in sådana grejer att, ja, men vänta, hur når vi ut? För det är det den kommersiella sociala medievärlden kan, som tyvärr de som är liksom forskarna och sånt har svårt för. Att få ut det vi faktiskt vet. Och då får man ju faktiskt applicera sånt. Men vänta, hur får vi ut saker? Jo, det är när man paketerar det. Mm. Ja, och ofta så får man ju bilden när man tittar just på sociala medier och tidningar och annat, att det är väldigt svårt det här med mat. Att det liksom, det måste heta något speciellt och man måste verkligen följa massa regler. Ja. Måste det vara så svårt att göra bra mat? Nej. En av mina vanligaste hashtag är gör det inte så komplicerat. För det är lite det jag också i min nyansering vill få till. För mig är ju potatis, lax och ärtor, det är ju clean eating. Mm. Liksom, det är ju inte de här gröna drinkarna eller liksom det där pulver. Bara det också, att ett pulver som kommer från andra sidan jorden skulle vara liksom det som gör optimalt för hälsa för oss. Mm. Ja, jag vet inte. Men det blir jättekonstigt. Ja, men vad ska man prioritera då innan man väljer mat? Vad är liksom viktigast? Alltså nu kommer ju mitt jobbiga svar som jag alltid har att det beror på. Jag vill bara säga, innan jag svarar ordentligt på den, så ett problem. Mm. Det är ju att vi pratar allmänt till alla på en gång när vi säger saker. Och då kommer det vara vissa som det är klockrent för. Och det kommer vara vissa som det blir helt fel för. I båda ändarna så att säga. Liksom. Till exempel om man då säger att vi ska äta mindre socker.
Och då finns det ju vissa som på riktigt behöver bry sig. Och liksom skärp till dig, lyssna nu på det här. Och sen finns det vissa som inte ska lyssna. Tyvärr är det väl de som då inte behöver lyssna som lyssnar mest. Mm. Och nu glömde jag din fråga. Det skulle komma till vad ska man prioritera när man gör matval? Ja, och just det. Och där kommer ju den här, det beror på vad, liksom, vad du behöver göra. Beror ju på vem du är och var du står idag och vad du äter idag. Vad du gör idag. Mm. Men som jag ser det, som jag propagerar för Eat Clean, så är det mer som en, vad ska jag säga, mer som en vision. Liksom. Och det handlar ju om någonting vi ska sträva åt. Det är ju inte liksom ett, något man ska göra 100% eller ens någon gång kan nå. Men att man liksom har i bakhuvudet att min mat ska framförallt bestå av rena råvaror. Och det är ju liksom rotfrukter och fisk och kött och ägg och baljväxter och grönsaker och frukt och bär och nötter och så vidare. Det är liksom framförallt det jag ska äta. Mm. Det innebär inte att det inte får vara något annat för tallriken. Men om man liksom har den ingången så att det framförallt finns det, då kan vi liksom se till att vi får i oss den här näringen vi behöver. Och får vi det, då gör det ju inte om det kommer in lite skit också. Om vi ska kalla det skit. Om vi ens ska kunna sätta sådana begrepp på det. Men liksom. Ja. Så att det beror lite på var du står. Ja. Äter du redan riktigt bra. Ja, då tror jag faktiskt att du gör den hälsosammaste insatsen du kan göra. Det är att börja slappna av. Ja. Faktiskt. Att sluta tänka så mycket på maten. Ja, och en del av oss har ju ganska lätt för att fastna i just det här svartvita tänket när det gäller just kropp och mat. Men hur ska man då tänka när det handlar om det här eat clean och det här äta rent-principen? Utan att fastna i det här är rent och så blir någon slags andra ände som blir orent. Va? Ja, och det är väl det som är också intressant, att vi hela tiden ska sätta en motsats till det. Alltså, för det är många som tycker illa om Eat Clean för att det är rent och då finns det något annat som är dåligt eller som är smutsigt. Mm. Och det köper ju inte jag alls, att det är på det viset. Hur man ska tänka, det är ju naturligtvis jättesvårt att säga allmänt också. Men man kanske kan börja tänka och sätta saker i perspektiv. För att faktum är att vi vet, ska vi vara riktigt ärliga, så vet vi inte jättemycket om liksom, kostens påverkan på kroppen. Eller vi vet ju naturligtvis en del av det, men så detaljerat som många vill få det att framstå, det vet vi inte. Vi vet att stora kostmönster, liksom att man ser mönster att de som äter då frukt och grönsaker och bär har minskad risk för vissa sjukdomar och så vidare. De som konsumerar jättemycket socker, de har ökad risk för vissa sjukdomar. Så att vi, liksom, att vi förstår att det är inte minsta lilla grej i maten som spelar roll. Och att det är en helhet, att det är ett kostmönster. När jag utbildar framförallt så träffar jag på väldigt många som är väldigt djupt i det här och naturligtvis jätteintresserade. Men kanske ofta också har dragit det lite för långt och blivit för liksom, petiga i det. Mm. Och tror verkligen att det minsta lilla tillsatser är jättefarligt och det ena är gift och det andra och så vidare. Mm. Och då brukar jag vara, för att lyfta på ett perspektiv, påminnas om att det finns ju jättemånga människor som gör helt fel hela livet. Mm. De röker och de dricker och de kanske tar droger och de rör sig inte och de äter bara skräp. De överlever ju. Mm. Och det finns ju många av dem som överlever länge och inte alls får de där sjukdomarna vi pratar om. Mm. Så att vi vet ju faktiskt inte att äter du på det där sättet så får du den här sjukdomen. Eller tvärtom, äter du på det här perfekta inom citationstecken sättet så kommer du leva länge, alltid vara frisk och så här. Det vet vi ju inte. Mm. Vad vi jobbar med, det är ju odds. Att vi kan skapa förutsättningar och vi kan påverka det lilla vi vet. Ja. Men som jag ser en stor fara, det är ju när vi tar det för extremt. De där sista procenten perfektion, det slår ju över och blir imperfekt. Ja, precis. Och jag tror att det är helt klart det är där en stor del av ohälsan ligger. Det är ju liksom ett av de största ohälsoproblemen
Ohälsoproblem kanske man inte kan säga. Hälsoproblem. Det var ett mycket bra ord faktiskt. Ja. Hälsoproblemen i västvärlden. Ja, dels naturligtvis har vi ju de här övervikten och sånt. Men det är ju faktiskt social, eller psykisk ohälsa ska jag säga. Mm. Och den psykiska ohälsan självklart blir liksom äta fel och inte röra på sig en del i det. Men jag är helt övertygad om att det är väldigt många som gör allting rätt som mår dåligt. Mm. Och frågan är om inte att göra allting rätt kan vara en del i det. Ja, precis. Och det är ju lite sånt som vi pratar om ja, i princip hela tiden ja. I den här podden. Ja. Om det här att, ja, men jag förstår att, det. Att kunna prata om att olika hälsoproblem samtidigt och att det inte alltid liksom syns utanpå. Och det har ju varit ganska Nej. Svårt fram till nu att få lyfta de frågorna. Så att det är jätteskönt ja. Att du också, att du också liksom tänker så. Men märker du när du träffar kanske privatpersoner så som är intresserade av liksom kost, att man kanske blir, som du säger, alltså man blir nästan mer rädd för att göra fel, att det blir mer så här regler ja. Och förbud. Ja. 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 Alltså det är nästan så att de flesta jag träffar skulle jag vilja bara säga ta det lugnt. Ja. Ta en skumtomte. Njut. Ja. Nej men alltså, ja, det låter ju jättekonstigt, men det är ju för att många av dem, i och med att man jobbar i hälsovärlden, mm. så är det ju många av dem man träffar, de är ju redan hälsosamma, de är ju redan intresserade. Mm. Och står man och väger där, vilken grön drink är det egentligen som är bäst? Vilka grönsaker är det jag ska ha på tallriken för att det ska vara optimalt? Har du liksom kommit dit och börjat tänka så, mm. då ska du börja slappna av. Då är du liksom, då är du safe för att vad du ska ha, det är att du ska ha grönsakerna. Mm. Och alla är bra. Ja. Liksom. Utan det är ju de som inte ens har tagit steget. Och då är vi tillbaka till den där att det är problemen man egentligen pratar om. Något brett för alla. Mm. Liksom. Ja, egentligen precis. Skulle man först, och det gör man ju på individnivå. När jag träffar en person så tar jag ju först reda på vem är personen. Mm. Det är det absolut viktigaste. Vad har vi för förutsättningar? Vad har vi för utmaningar? Vad har vi för mål? Mm. Då har jag liksom så att säga rätt glasögon att titta sen på vad den här personen gör och hur vi ska förändra. Ja. Men när vi pratar allmänt så har vi ju inte den möjligheten. Nej, nej precis. Men om du träffar någon då som faktiskt behöver träna på att njuta av mat utan förbud men också göra smarta val. Hur gör du då? Ja, det är ju väldigt individuellt återigen. Ja, ja. Det är svårt att säga. Och jag ska säga att jag är väldigt noggrann när jag märker att en person har en ätstörning. När det blir ett liksom verkligen osunt förhållningssätt till maten. Så påpekar jag det och vill tar inte på mig den terapeutrollen. För då behöver någon en annan form av terapi. Jag kan prata mat. Och förhållningssättet till mat. Och vad är, liksom, vad är på riktigt viktigt att bry sig om. Och vad kan du släppa. Så. Mm. Men man behöver annan form av hjälp. Om det är djupare än så. Skulle jag säga. Men just att liksom göra skillnad på vissa saker. Som att vad är på riktigt viktigt att bry sig om i maten. Och vad är inte. Mm. Men om man nu är ute efter en balans, vilket ju är lite det du pratar om. Alltså, har du några bra tips på hur man ska hitta något slags lagom balanserat förhållningssätt till hälsa och mat? Ett bra knep är ju att äta bra i vardagen. Mm. Att liksom att när inte liksom njutning är det är liksom huvudsyftet med måltiden. Jag brukar prata lite om så här return on investment och att man ska tänka på maten som varför äter jag? Vad vill jag ha ut av den här måltiden? Alltså äter jag just nu för att bli mätt? Eller äter jag just nu för att få i mig näring? Eller vad är liksom grejen? Mm. Och de gånger i vardagen så är det ju oftast att vi äter för att man ska bli mätt och vi ska få i oss vår näring och så vidare. Mm. Och de gångerna, då kan man ju se till att göra det bra. Och kom ihåg att jag sa bra, mm. inte optimalt och liksom sådär. Mm. Utan liksom, se till att det blir bra grejer, att det blir huvudsakligen rena råvaror och så vidare.
Och för då finns det ju utrymme för alla de här stunderna där vi väljer saker för njutning. Mm. Och nu bara för att inte det ska bli liksom ramaskri kring det, ja. Så är ju njutning någonting väldigt subjektivt. Ja. Njutning behöver ju inte vara skumtomtar. Nej. Alltså, personligen så tycker jag ju att frukt är godare än skumtomtar. Om jag ska vara helt ärlig. Mm. Men det har ingenting med liksom med att det är jättefarligt med att ta någon skumtomta. Mm. Men så njutningen blir ju subjektiv. Men om man liksom har den där att det är basen. Jag är helt övertygad om att det är det som är problemet med vår liksom, koppling, kosten och hälsan i världen idag. Det är att vi har bytt ut den där vanliga basmaten till att bli i stora delar mindre näringsrik. Mm. Och det är då vi har fått problemen. Så skulle vi liksom gå tillbaka lite till, om man tar det här grundtänket, ni vet, först middag, sen godis. Mm. Så att vi applicerar det på hela vår livsstil. Att vi först och främst ser till att vi äter den här liksom, näringsrika maten för att få i oss den näringen vi behöver. Så skapar vi ju kroppar som liksom, funkar. Mm. Och då finns det ju utrymme för efterrätter och sånt om vi vill ha det, naturligtvis. Ja, och det du säger, det kopplar ju till den här nyanseringen som du pratade om i början liksom, i diskussionen. Ja. Hur kan du och andra som jobbar med det här liksom, nå ut med ett sånt här, vad ska vi säga, nyanserat sätt att prata kring de här sakerna så att den här, vad ska vi säga, matångesten liksom, försvinner hos folk? Ja, det är ju utmaningen. Ja. Återigen för att man vill locka alla. Jag skrev väl det på Instagram nu för ett tag sedan. Att det är liksom så här, en del människor vill man ju säga till så här, skärp till dig. Mm. För, i form av så här, men res dig upp ur soffan. Mm. Ät inte det där, drick inte läsken liksom. Mm. Men då ska ju de som jag gissar kanske mycket i målgruppen på den här podden och så vidare. De ska ju hålla för öronen när jag säger det. Ja. För de ska ju istället höra, slappna av. Våga njut av maten. Mm. Men tyvärr är det kanske då fel personer som hör. Och det är ju vår utmaning. Ja. Jag vet inte riktigt vad som är. Jag pratar ju om den här nyanseringen. Jag lyfter båda delarna. Jag tror att det är viktigt att man just inte bara tar en ställning. Nej. Så man ser många profiler som kanske gör en grej av att sitta och äta då klassiska onyttiga saker hela tiden. Mm. I sin perfekta kropp. Ja. I tron att det blir nyanseringen. Och det kanske det blir. Men för mig blir det lite konstigt. Mm. Också. Liksom. Ja. För att vi har ju så många som lyssnar på oss. Så för mig så handlar det mycket om att jag berättar hur till exempel socker påverkar kroppen. Och kopplat till allt det som folk pratar om. Men att sen också växla in att fast vänta, vi måste tänka på så här, det är ju en dosfråga. Mm. Liksom. Mm. Hur mycket behöver vi få i oss för att vi ska se det här mönstret? Och är det faktiskt att man har tittat på att personer som äter den här mängden socker, punkt, får den där effekten? Nej, det är det ju inte. Det är ju personer som har ett kostmönster. Mm. Där det här ingår som får den där effekten. Och helt plötsligt har vi ju flera faktorer som spelar roll. Ja, och det handlar ju om att personer och individer är ganska mångfacetterade och sociala medier är ofta ganska platt. Det är en svår kombination. Men det är jättesvårt. Ja, och vi är ju väldigt glada att du och andra som har ett stort inflytande och kunskap faktiskt vågar lyfta båda sidor och liksom... Hela samtalsklimatet kanske kan ändras på sikt. Och vi är så glada att vi fick prata med dig idag. Tack snälla. Jag är jätteglad för att jag fick vara med. Ja, det är ett viktigt område jag gärna är med i så att säga och diskutera. Ja, vi är superglada att få prata med en riktig kostexpert. Ja. Underbart.
så här i julen, nu är vi ju mitt i jullivet. Ja. Och i julen så behöver man kanske vila upp sin hjärna lite extra mycket. Så att vi, i de här julavsnitten så lägger vi in lite jullåtar som vi faktiskt tycker om. Ja. Som lite mindre Jingle Bells plingor och total lycka över denna fantastiska jul, utan lite mer balanserad jul levererar vi. Balanserad. Det är lite mer balanserad jul. Det är därför jag gillar de här jullåtarna. Mm. Det här är nämligen en låt från en julskiva som jag faktiskt spelar för att det inte är så väldigt mycket så här alla barnen tindrar och allt är så himla fantastiskt i livet. Så. Mm. Mm. För det tycker jag blir lite mycket i det övriga julkladdet. Så därför så slänger vi in en Erik Linder-låt och den här heter Jul i stan. Jag tar tunnelbanan hemåt, hem till huset där jag åter blir ett barn. En liten bit från stan, hem till glögg och nötter, Kalle och Carl Bertil, till familjen och en gran. Det har blivit den där dagen, här finns allt jag kan önska under samma tak. Finner lugn mitt i kaoset, älskar framför allt. Tänk på alla stackare som tvingas sova ute. På julen är det extra kallt. Det är en jul i Stockholm. Det är en jul i Stockholm. Flera veckor kvar. Är det så en jul ska vara? Och när kvällen är över ska jag hem igen, hem till tystnaden i den tomma lägenheten. Där ute är det barmark, men här inne är det jul. Alla som jag älskar framför allt. Tänk på alla stackare som tvingas sova ute. På julen är det extra kallt. Det är en jul i Stockholm. Det är en jul i stan. Kristina,
Ja. Andersson. Det är ju, alltså, det är ju skönt med sådana intervjuer som man, när vi lägger på så säger vi så här, det här behöver vi inte klippa ett enda ord ifrån. Nej, och det är också så, det här som är svårt att förklara, att man blir så glad när man inte får ja och nej svar. Ja. Utan den här variationen, nyanseringen som Kristina pratar om. Det beror på. Det beror på. Alltså det beror på är ett väldigt bra svar. Mm. För att ofta, och det pratar Kristina lite om också det här, det är så lätt att kalla sig expert idag. Mm. Det räcker med att egentligen skriva att man är en expert, så är man det. Mm. Och ju mindre, nu ska jag inte generellt säga för mycket, men ofta, mm, om det finns lite mindre kunskap bakom expertisen, mm, så blir det lite enklare lösningar. Mm. Medan de som har kunskap på den nivån som Kristina har, som liksom är faktiskt pusselkunskap i, mm, mat, så blir det ju liksom också att man har förståelse för hur olika det kan vara. Mm. Att det inte finns så mycket generella lösningar som liksom fixar allt, nej, snabbt för alla. För alla personer. Vad tar du till dig av intervjun idag? Vad tänker du? Jag tänker mycket, dels tänker jag att det är ju fascinerande hur clean eating har blivit det har blivit. Alltså det känns som att det är ju inte så komplicerat. Alltså att äta liksom rena råvaror som man vet vad det är typ. Ja. Det här ser jag, det här är en potatis, det här är, mm, köttbit. Alltså det är inte svårt, det är inte, ens, det är inte som att man behöver göra om ett helt liv och skapa 10 nya nyårslöften om att man bara ska äta vissa typer av grejer. Det, nej, är ju liksom råvaror som finns i varenda affär som inte är dyra, som inte är komplicerade, som alla vet vad det är. Ja. Och liksom det här med att man inte behöver tänka vilken grönsak är den mest optimala. Nej. Att det är ganska skitsamma. Typ att alla grönsaker är bra. Ja, och det inte måste vara perfekt, nej, för att vara bra. För, nej, att det här perfekta, det kanske inte på sikt ger bättre resultat någonstans än bra. Mm. Bra är liksom good enough. Ja. Ja. Och att den här överhälsoproblemet, mm, eller ohälsoproblemet, eller vad man ska kalla det, att stressen för de hälsosamma valen gör mer negativt, mm, än vissa saker vi kanske stoppar i oss. Och att liksom att banka in det i sitt huvud, att liksom lagom är bra. Men samtidigt så är vi ju så att vi gärna vill ha tydliga regler. Mm. Men de av oss som då också fastnar i att reglerna, att det inte blir någon sorts riktlinjer utan att det mer hamnar i också förbud. Mm. Det är ju en sak att aktivt välja bra saker. Mm. Och en annan sak att liksom tänka att det är enda alternativet och att avsteg liksom kommer leda till något som är jättejobbigt. Mm. Medan det egentligen bara är helt okej, mm, i sammanhanget. Och det är ju där, och det, jag tror också att det är viktigt att tänka på den skillnaden. Vad som är kunskap kring mat och vad som är ett beteende. Och vad ligger bakom det här beteendet egentligen? Mm. För det vet man ju inte. Nej. Om man inte tittar på individnivå, såklart. Mm. Det är ju spännande tycker jag, just att liksom, vissa personer kan kost som molekyler. Mm. Vissa är duktiga på beteenden. Många har liksom olika delar. Jag tänker, när vi pratar med Anki så säger hon att, alltså Anki Sundin som vi haft i, mm, tidigare intervjuer, hon säger ju att jag kan inte beteende. Jag kan förklara hur vissa liksom, saker hänger ihop, mm, rent liksom, molekylärt. Ja. Och olika personer kan liksom, olika saker. Mm. Men jag tänker, du kan ju ganska mycket, om vi jämför oss två, så kan ju du mycket mer om så här matens delar. Ja. Eller hur? Ja. På faktanivå. Ja, men precis. Ja. Jag har ju en kostrådgivarutbildning. Så jag har ju ett fint diplom som det står att jag är utbildad kostrådgivare. Mm. Det diplomet och den kunskapen har ju inte hjälpt mig skitmycket. För att jag har kunskapen. Mm. Men det, för mig handlar det om beteenden och varför jag väljer, trots att jag vet att det är vettigt att liksom käka morötter och sötpotatis. Ja, men du vet, sådär, liksom vanliga saker. Mm. Så är det ändå något beteende i mig som spårar av en annan anledning som inte handlar om kunskap. För kunskapen har jag, och den har inte hjälpt mig så mycket tyvärr. Nej, men då vad är det då för kunskap man behöver? För
Alltså man tänker så här, om man behöver, om man vill hitta sitt sätt att äta lagom cleant, sitt sätt att ge kroppen bra grejer, sitt sätt att hitta balans, vilken kunskap behöver man då? Jag tror bara man behöver förstå sina motiv till varför man gör som man gör. Mm. Alltså jag tror att mat används ju så mycket ångestdämpande för att uppnå kontroll. Alltså det är andra saker det handlar om än näring. Jag tror att de flesta av våra val vi gör när det gäller mat handlar inte om kunskap och saker vi vet, utan det handlar om saker vi känner i stunden. Ja, och det är ju också det här att det är lätt att tro att det är väldigt svårt. Mm. Att idag så handlar det så mycket om både ställningstaganden, vad du kallar det du äter, vilken hashtag du har. Mm. Inte för alla, inte alls. Men sånt vi matas med är ju ganska mycket det. Att det blir en del i något paket. Att det här att, ja, en bra lösning i stunden, good enough, bra råvaror, behöver inte vara så tjusigt jämnt. Man kan absolut lyxa till det. Allt behöver inte vara superrent för att kroppen ska må bra i långa loppet. Mm. Alltså det är ju ett lite mer svårdefinierat koncept. Mm. Så här. Det är liksom mycket lättare. Clean eating låter ju tjusigare än lagom. Mm. Ja, jag tycker att det är ju komplicerat, det här som hon säger också, att olika personer, man lyssnar liksom med lite olika öron. Mm. Och det har jag tänkt på när jag suttit i andra diskussioner. Kanske man har suttit med någon som har som specialintresse träning och mat och liksom är lite nördig på det. Inte på ett sätt att de är ortorektiker, utan bara så här jätteintresserade av träning och mat och tycker det är spännande. Och så sitter och pratar om tillsammans med någon annan som också är specialintresserad. Mm. Och den här diskussionen blir ganska avancerad och det blir ganska mycket på just på detaljnivå. Mm. Och så sitter det andra runt omkring som uttrycker liksom, men vadå, måste det vara så här komplicerat och det är så himla krångligt med mat, kan man inte bara äta vanligt? Ja. Och det är ju lite det som jag tror händer för många som är ute, alltså pratar kost och träning, att fel personer tar till sig olika saker. Mm. Alltså en del, jag tänker att vissa har det som intresse, tycker att det är spännande. Men det skulle ju vara fantastiskt om de allra flesta förstod grunderna först. Som hon sa, det här, först äter man middag, se till att man får i sig bra råvaror, bra energi, att man har näring i kroppen, alltså att man har det som man behöver. Och sen kan man ju lägga till och så, när man väl har basen. Men det är ju för att ganska ofta pratar man ju, alltså om man är intresserad, så ska jag säga, om man är väldigt intresserad av mat, av friska eller sjuka skäl, så pratar man ju ofta om effekten det man äter har på kroppen, på prestationen eller på utseendet. Mm. Och det är ju en annan sak mot att tänka så här, att man behöver äta för att man är hungrig. Mm. Man väljer bra saker för att det är näringsämnen. Mm. Ganska ofta i såna här diskussioner kring hur man liksom ska optimera ett utseende, så finns det ju inget intresse för näringsvärden. Nej. Alltså så här, vad mår kroppen bra av? Det har man ju liksom passerat då. När man går lite mer åt det här fixerade hållet så kommer man ju oftast emot, hur ser min biceps ut? Ja. Inte liksom, hur fungerar levern, typ. Ja. Men jag tycker det som jag verkligen kommer ta till mig och le lite när jag ska gå och sova, av som Kristina sa, var att det finns ju faktiskt människor som röker, som tar droger, som dricker, som bara ligger på soffan och som inte dör av liksom hjärtinfarkt och så. Utan det finns ju liksom ingenting som säger att det här perfektionistiska sättet att se på mat, att det liksom skulle övervinna allting. Nej, och att kunna se till liksom helheten. Är det lätt för mig att göra bra val? Alltså är jag avslappnad i min vardag, det funkar fint, jag äter så jag blir mätt och glad och min kropp mår bra. Mm. Ja, om du då kallar det clean eating, superbra. Mm. Om du äter bra och inte kallar det för något särskilt, också jättebra. Mm. Om du fuskar och mår bra, absolut. Mm. Oavsett vilka val du gör, om du känner dig pressad och missnöjd med dig själv, då spelar ingen roll liksom vilken etikett det är. Nej. Då får du tänka på beteendet och inte på morötterna. Jag hoppas att vi lyckas allihopa få till en så balanserad vardag som möjligt. Och sen får vi se vad livet blir runt omkring. Ja, mer nyanser åt folket. Ja. Eller hur? Vi tar och avslutar podden där, va? Ja. Ja. Punkt. Kristina hittar man på Instagram. Vi lägger en länk med till henne. Ja, precis. Och hon har också en blogg och vi lägger med länken till den också. Ja. Och oss hittar ni på sociala medier.
På Facebook heter vi Jag är sjuk och ni hittar oss på hemsidan jagärsjuk.se. Precis, och på Instagram så heter vi Ortorexipodden och mitt konto heter Fanny Rindman. Mitt konto heter Lisa Gissey. Och ha ett superhärligt nyår nu och vi hoppas att ni liksom firar er själva lite där på nyårsafton och allt fantastiskt ni gör. Ja, oavsett om man ligger i sängen i pyjamas eller leker diskokul. Allt går lika bra. Lyssna på Ortorexipodden med mig, Lisa Gissey och Fanny Rindman.